När jag såg mig själv där spelet så kände jag mest bara att alltså, jag måste göra en tårta. Där jag kan få utlopp för min kreativitet och alla känslor som finns inuti. Se fokuserad ut, Liv. Alltid. Alltid. Det måste man vara. Vad gör du? Jag gör en mandel- och hasselnötspralin i marängsmörkräm. Mm. Som jag ska fylla min tårta med. Gott. Så tårta är ju något som berättar vem du är. Traditionella bakverk med dessa mousser, geléspeglar, tårtbottnar dränkta i sockergurk. Jag tycker inte om det. Det är så här, det känns hela munnen, det känns fel. När jag gör en tårta så börjar det med en visuell bild. Jag får en känsla av färger kan det vara, eller mönster. Jag började missbruka i början på tonåren. Det höll på tills jag var 27. Jag började vilja något annat för att jag kunde inte längre skapa. Min kärlek till skapandet och känslan i att kunna få släppa ut sin själ i ett konstverk. Det är därför jag är clean idag. So follow the sun. Som konstnär så måste man alltså få ur sig skiten man har inuti. Och mitt skapande med de här blommorna och tårtorna, det ger mig ett lugn. Jag är inte så traditionell i hur jag gör desserter, men däremot så är den tårtkonst jag gör granka bland de bästa i hela världen.